Från norska satellitradion Skansat, vad ska du göra för att charmera norrmännen i Malmö? Vad ska du göra för att charmera de norska i Malmö? I Malmö, jag ska bjuda på Guleböj. Och det är det bästa i världen. För alla älskar och kosa med shamanan. Det är det bästa i Guleböjen i världen. Jag ska bjuda på mig själv. Men då måste du byta artistnamn. Sean Guleböj? Ja. Inget problem. Inget problem. Antingen Sean Guleböj eller Sean Damli. Har du varit och spilt i Norge någon gång? Jag har varit i Strömstad. Det är det närmaste. Det är det närmaste. Ni får den. Ni får den från oss. Ja. Men vet ni vad, Norge? Håll ögonen öppna, för när ni minst anade dyker den här bananen upp i Norge. Jag har lite planer hos er, för min andra största fanbase finns faktiskt i Norge. Jag älskar Trollhunter, den är bäst. Jag älskar den. Jag tackar dig för det. Tack. Tack.